När jag mött på de yngsta representanterna på föreningsutvecklingsresan. Där vi har Robin som är absolut yngst från Andersbergs innebandyförening. Robin, hur gammal är du? Jag är 16 år. Och hur kommer det sig att du är med på den här utbildningen? Ja, jag fick inbjudan av klubben. Och jag tycker jag är tacksam för den. Om vi tar den äldsta representanten i gänget. Hur kommer det sig att ni har lyckats få in så många unga representanter i föreningen? Ja, vi har ju precis tagit oss ur en ganska djup kris nu, så att nu satsar vi på ungdomen så får de ta över när vi inte orkar längre. Och hur skulle ni vilja ta över om ni får chansen? Tack för att du kallar mig för ungdom först och främst. Jag vet inte om vi vill ta över, men vi vill lära oss av de äldre såklart. Och vad Andreas där, om vi får välja någonting som du kan lära dig av den äldre generationen som i det här fallet bara är 41 år, men vad skulle det vara? Ja, det är väl just det här med hur en förening är uppbyggd och hur allting funkar i en styrelse och sådär. Och det bästa med veckan, om vi frågar Robin igen här, vad skulle det vara? Innebandyturneringen. Det är bra. Tack så jättemycket.